Tänk om. Tänk om långa arbetsdagar inte fanns. Tänk om överkonsumtion inte fanns. Tänk om vinstintresse inte fanns. Tänk om kollapsande ekosystem inte fanns. Tänk om marknadsekonomi inte fanns. Tänk om skräp inte fanns. Tänk om torka inte fanns. Tänk om psykisk ohälsa inte fanns. Tänk om patriarkatet inte fanns. Tänk om ensamhet inte fanns. Tänk om lönarbete inte fanns. Tänk om fossila bränslen inte fanns. Tänk om översvämningar inte fanns. Tänk om arbetslöshet inte fanns. Tänk om reklam inte fanns. Tänk om klass inte fanns. Tänk om lån inte fanns. Tänk om kalhyggen inte fanns. Tänk om skogsbränder inte fanns. Tänk om status inte fanns. Tänk om avgaser inte fanns. Tänk om vinst till varje pris inte fanns. Tänk om materialism inte fanns. Tänk om människor hade möjlighet att bara existera. Att avsluta alla krig i världen. Att ha en trygg försörjning. Att leva i trygghet. Att förändra systemet. Tänk om det var självklart att alla har lika rättigheter. Att industrin tog hänsyn till miljön istället för pengar. Att vi cyklade och åkte tåg överallt. Att politiska beslut togs inom ramen för biologiska gränser. Att alla har rätt till bostad. Att vi lär oss av naturen istället för att sätta oss själva över den. Tänk om arbete betydde att en fick jobba med det en helst önskar. Att få känna frihet. Att mötas och samarbeta. Få göra roliga aktiviteter. Kortare arbetsdagar och mer tid för annat som är viktigt. Att utforska sin kreativitet.